Tjenare och välkomna tillbaka till Dirt Rally med mig Toffe. Nu är det så här att det har kommit en jättestor uppdatering till Dirt Rally där de har lagt in två nya bilar och ett helt nytt land. Och landet är Sverige. Så det här championshipet som vi körde förut, det har jag tagit bort. Vi kommer avbryta det helt och hållet, så börjar vi om på ny kula. För att jag vill nämligen köra med den nya bilen som jag precis har köpt. Det är därför jag inte har några pengar, som ni ser högst upp i högra hörnet där. Men innan vi börjar så vill jag bara säga att det är många som har skrivit till mig och säger att jag ska börja spela Minecraft igen. Och jag är ledsen, jag har tröttnat på det. Jag har tröttnat på Minecraft, så att det kommer inte bli något mer Minecraft just nu. Om ni bara låter det vara att det får ligga still en stund så att jag inte rör det alls, så kanske jag blir sugen igen. Men just nu så har mitt huvud fått tycke för rally och framförallt det här Dirt Rally då. Så är det med det. Men vi gör så här att vi har startat ett nytt championship. Vi kommer köra med 2010-bilarna. Och det här är den svåraste klassen, så jag har inte räknat med att vinna. Här har vi i alla fall min Polo. Jag har kört lite grann med den bara för att få in känslan på det. Så jag har lyckats fått en uppgradering som ni ser. Men det räcker ju inte så långt. Och det är därför vi kör det här nu. För att jag ska kunna uppgradera bilen till max, att den är 5 av 5. Jag ska lära mig att köra bilen och jag ska framförallt lyckas hitta inställningar på bilen som jag trivs ihop med. Till exempel nu vet jag ju att Finland är väldigt snabbt rally, så jag skulle nog behöva dra upp min växellåda lite grann så att den har högre topphastighet men sämre acceleration. Så vi går in och fixar det på en gång. Så här ska vi se, då startar vi ett nytt championship. Vehicle setup. Då ska vi se. Här då. Ja, då går vi in på gears. Och då står det ju att short radius, det är alltså att den ska gå fortare. Och kör man då på en lång, då har du högre topphastighet. Så vi gör så här att jag drar upp den 3 steg. Sen så behöver man ju ha lite vettigare stötdämpare som är lite hårdare. Så jag vill dra upp dem 1 steg allihopa där. Och så hoppas vi på att det här fungerar. Steam Workshop. Det här är något nytt. Ja, det vågar jag inte trycka på nu ifall det händer något konstigt. Men den är ny i alla fall. Så, då döper vi den här till Finland. Så har vi den sparad. Så kan vi ändra och greja med den bäst vi vill sen efteråt. Så. Jag är lite nervös. Ny bil. Det är roligt. Jajamän. 5, 4, 3, 2, 1, go. 200 through depth, crest, right 6 long, 100, left 4 half long over crest jump, 200, middle over crest jump maybe, 150 through depth, middle over crest, 80, left 5 half long over bump, 40, care right 5 over crest jump, continue through depth, small crest, 40 past junction, left 3 long, 100, crest jump, right 6 over crest jump, time 5 long, 40, keep left over crest jump, 60 bump, and caution middle over big jump, right 6 over crest, 80, through dip, caution crest jump maybe, left 6, 60 turn square right, don't cut. Into right 5 long past junction, time 4. Ah, need to 15 then. 40, left 5 long, over bump, tightens, 120. Care line over jump, 60. Left 5 over crest, jump maybe, don't cut, 80. Right 5 tightens 4, over crest, don't cut, 40. Crest, left 6. Caution, middle over big jump, left 3 half long, opens over crest, 80. Right 5 long over 2 small crests, 100. Caution, left 4 over crest, jump maybe, past junction, don't cut, 150. Right 5 long over crest, jump maybe, 200. Right 6, into left 6 long over crest, 40. Crest jump maybe, 130. Left 4 long over crest, 250. Line through dip, right 3 half long, tightens and opens over crest. And right 6. And caution, left 4 over crest jump maybe, don't cut, and line, into caution, left 4 over crest jump, 40, left 3, long over bump, 60. Oh, vad nära det var, jävlar vad det var.
right 5 long over crest, and left 5 half long, 60, right 3 half long opens over crest, 80 past junction, left 6, into right 6 through dip, and care left 2, into right 5 over crest, 100, crest, right 4, half long, crest, jump, 100, care, crest, jump, into right 6 through dip, and left 4 over crest, and left 4 long, crest, 120, small crest, 80, caution middle over big jump, 80, right 2 past junction, right 5 over 100, into middle over crest, 200, middle over crest jump, 40, left 4 over long crest, 100, right 6 over jump, continues for 100, over bump, 100 past junction, crest, to finish. Oj, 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 det där gick ju skitbra. Helsike vad nöjd jag var med den rundan. Ah, nästan 4 sekunder före allihopa. Helt otroligt. Vänta nu, man ska kunna på något vis se hur man ligger till. Nej, inte den. Inte den. Back. Här. Och här kan man se hur man ligger till i världen och hur man ligger till bland sina vänner. Längst ut till vänster där så står det ju POS. Så den här tiden jag körde på nu är alltså den 412:e snabbaste tiden i världen med den här klassen, i den här 2010-klassen. Så jag är rätt nöjd. Rätt nöjd med den. Ojsan, hepsan, vad händer nu då? Där ska bort, så. Jajamän. Ja. Och för er som inte har förstått eller undrar, så jag kör med en ratt och pedaler. En Logitech G27. Och det är därför det låter lite grann i bakgrunden så där. Så är det med det. Och jag skulle också vilja säga igen då att det här är inte ett spel som går att jämföra med GTA till exempel, utan det här är en simulator. Alltså det här är gjort för att det ska vara så likt verkligheten som det bara går. GTA är bara skit i jämförelse när det kommer till körkänsla. Det är inte ens nära. Så om det här ser väldigt lätt ut så blir jag glad, för att då har jag gjort ett bra jobb. Det är svårt alltså. Det här är riktigt svårt, men riktigt kul. Okej, vi går in på sträcka 2 då utav 4, och efter denna sträcka får vi gå in i depån och mecka lite bil så att vi får se om vi kan laga den. Ja, då kör vi nästa sträcka. Och innan vi kör så vill jag bara säga igen att jag kommer inte säga så mycket som ni förstår ifrån förra sträckan, men det är bara för att jag måste lyssna så jäkla noga på vad kartläsaren säger så jag inte tappar bort mig. Han berättar nämligen för mig om det är skarpt eller inte. Jag kan förklara en annan gång hur det fungerar. Då kör vi! 5, 4, 3, 2, 1. Go. Crest and left 5 half long, 60 past junction, right 4 tightens 3, 60 past junction, right 5, 80, left 3 half long past junction, don't cut, 130, caution crest jump maybe, into hairpin right, don't cut, 80 past junction, left 4 half long, keep very in, 40 care crest, right 4, 100, right 6 over crest jump maybe, 100 past junction, left 3 half long past junction, don't cut, opens, 80, right 4 long, don't cut, 40, middle over crest jump maybe, 60 middle over long crest, into turn square right, don't cut, middle over crest, 200, through dip, middle over crest, right 6 half long, 80, caution left 4 over jump, 80, 40, right 3 opens 5 and tight, left 3 over crest, don't cut, 80, over crest, small crest, left 5, crest jump baby. Kom igen, ner på hjulen igen. Åh, ja, kom igen. Puncture left rear. Nej, punktering. Right 4 half long, opens over crest, jump maybe. Into left 6, continues over 2 small crests, 130. Nu blir det right 5 please. Over crest, 100. Left 5 over crest, continues through depth. And crest, jump maybe, past junction, 80.
Caution, right 4 over crest, tights 3, long 80, over bump. Left 6 tights 3, over crest, long 60 crest. Jump maybe into bump. Right 5 long, don't cut, crest 80. Caution crest, turn left 4 deceptive, 60 through dip. And right 6 over crest, dip, and middle over long crest, into left 6, into right 5 over crest, jump 40, left 5 half long, and crest, and left 6 continues for 150 over bumps, and crest, jump maybe 80, small crest, jump maybe 60, middle over long crest, 80. Nej, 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 det går inte att åka så fort med punka, lär dig. Punktion left front. Ja, nu har vi punkterat fram också. Ja, nu är det bara harvar i mål så vi kommer i mål överhuvudtaget. Ja, då var det här landet kört då tidsmässigt. Ja, yeah, brans. Right 6 half long, 60. Left 4 don't cut, open 6 and continue to 130. And time 5 over crest. We've lost the front left. And open middle over crest. Into right 4 long, don't cut, and crest. 60 crest and middle over crest into middle over crest jump into left 6 half long over crest jump maybe 80. Det här kommer kosta i reparationen sen. Det är tur att det inte var en lång sträcka i alla fall. Det här är ju bland de kortare. Turn left 3 over crest deceptive into right 6 into left 5 half long, tights 3 and right 3 over crest, don't cut, 60 over long crest and crest left 6, 80 caution right 6 over long crest, jump maybe 60 caution left 4 long, over crest tights 3, don't cut, stay mid right 4 over 80 don't cut, 40 middle over long crest. Och så fort jag bromsar så drar hela bilen till vänster jättemycket. Jag får hålla emot som fan i ratten. And left 4 half long. Opens crest jump. And crest. Into left 4 times 3 past junction. Nej, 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 nej. Water temper's higher. And right 5 over crest. Mekaniker kommer döda mig efter det. Past junction. Don't cut. Times 3 long. And right 4 half long opens to finish. Där ser ni vad som händer om man inte sköter sig. Då tappar man däck. Och man kom 43 sekunder efter. Det innebär att jag kommer behöva köra 20 sekunder fortare på bägge de två sista sträckorna för att kunna vinna det här. Det kommer ju inte hända. Men det är poängräkning. Man kör 5 stycken olika länder. Och det här är ju bara ett. Så förhoppningsvis så kommer det ju gå bättre i de andra länderna så att jag får lite bättre totalpoäng. Men vi kör klart de här två i alla fall. Det får bli det här avsnittet. Finland. Saami. Patapastu. Oj, där ska vi flytta micken lite så jag kan inte blåsa. Jag tror jag blåser i micken ibland. Hoppningsvis har hon inte hört det än så länge. Vi går in på reparera. Åh, min kylare. Radiatorn har tagit mycket stryk. Vi ska se, vi kunde ju laga nästan hela den i alla fall. Ja, vi är ju så pass hela så vi kan fortsätta att köra fort. Okej, okay. Sträcka 3. 5, 4, 3, 2, 1, go. And crest 100 past junction. Left 6 over bump. And continues for 100 over jump. 100, right 4 over long crest, 40, crest jump, 200, middle over crest, into left 6 over 100, left 2, 100, crest, jump, 80, small crest, 120, crest, and right 5 times 4 and opens over crest. And left 6 through dip, into crest jump 100, caution long crest jump immediate left 4 half long, crest jump,
crest 100, left 5 over crest into curve right 2, and left 6 through dip into right 6, 80 past junction, left 6 over crest tightens 3 half long, 60 right 5 half long, and left 5 long over crest 60, right 3 long over bumps 40. Caution, right 4 over crest, stay right and line, into right 4 over crest, jump maybe, don't cut, 80, care, left 6 long over crest, and left 3 half long, opens past junction, 250, line through dip, right 4 long over crest, 130, crest jump maybe, 40, care, right 6 long over crest, bump, into left 6, 200, left 5 long, over crest, jump maybe, keep in. 150, care, right 4 over crest, jump maybe, past junction, don't cut. Left 5 long over 2 small crests. 80, long crest, right 3 half long. Caution, middle over big jump. Right 6, crest, 40, left 4 half long. Over crest, don't cut, 80. Right 5, over crest, jump maybe, don't cut, 60. Caution, line over jump, 120, right 4 long, opens over bump, and tightens, 40, left 4 long, opens into turn, square left long, don't cut, 60, right 6 past junction, crest, 80 through dip, left 5 over crest, 100, right 6, and care, middle over crest jump, and bump, 60, crest jump 40, left 5 long, keep in, opens over crest 100, right 4 long, past junction 60, over small crest, care, left 6 through dip and continues over crest jump 40, right 5 half long 80, middle over crest jump 200, right 4 half long, over crest jump maybe 100, left 6 long 200 through dip to finish. Åh, jag har puls. Åh, jävlar vad rädd jag varit. Det där kunde ha gått riktigt, riktigt illa. Oj, oj, oj. Ni förstår inte vilken tur jag hade där. Jäklar alltså. Oj, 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 oj. Okej. Åh, vänta, jag är helt skakig. Man är så inne i det när man sitter och kör liksom. Ja, det här är en av de lite längre sträckorna idag i alla fall. 8 kilometer lång. Så är det sista och fjärde sträckan för Finland. Ska vi se om vi kommer på pallplats i alla fall. Det kan man ju hoppas på. Kom igen då, ladda på, ladda på. Okay. Inga dumheter nu. 3, 2, 1, go. 40 left 5, half long, times 3. And right 3 long over crest, continues past junction, don't cut. And left 5 over crest. And right 3, 40 crest. Into caution, crest jump maybe. And right 4 half long, tightens. And left 4. Into middle over long crest. Into left 4 over 80, don't cut, 60. Caution, right 3 long, stay mid, tightens over crest, 60 long, crest jump maybe. Left 6, 80 crest. Right 6 over crest bump, and crest 40 through dip. Left 3 over crest, don't cut. And right 3 opens long, into left 6. Into turn right 4, tight 3 over crest, 80. Right 6 half long over crest, jump maybe. Into middle over crest, jump. Into middle over crest, and crest, 60 crest. And left 3 opens long, don't cut. Into middle over crest, and right 5 opens crest, continues for 130, and tightens 4, don't cut, 60. Left 6 half long, 100. Left 4 over crest, opens long, 60. Middle over long crest, past junction crest, 60. Small crest jump maybe, 80 past junction. Right 6 over crest jump maybe, and continues for 150 over bumps, and crest into
into right 5 over crest, long 40. Left 5 over crest, jump, keep in 60. Right 6, into care, left 6 over long crest and dip. Left 6 over crest, jump maybe, and caution crest, bump and turn right 4. Crest 80, small crest and left 5 long bump. Into crest, jump maybe, and right 5 long tightens 3 over crest. 80, over bump and small crest, jump maybe, and left 4 tightens 3 over crest, 80. Care, crest, jump maybe, past junction. And right 4 opens over crest, 80 crest. And left 5 over crest, jump maybe, 130. Right 6 continues over 2 small crests, and crest jump maybe, and left 4 half long, crest jump maybe. Right 5 half long, and small crest, 80 over crest. Right 3 over crest, don't cut. And left 5 long, tightens 3, 40. Right 4 past junction, over crest, jump maybe, don't cut, 80. Right 4 over jump, 80. Left 6 half long, middle over crest, 200 through dip. Caution braking, middle over 2 crests, and turn square left, don't cut. Into middle over long crest, 60. Middle over crest jump, maybe 40. Left 4 long, don't cut, 80. Right 4 don't cut past junction, tightens 3, 100 past junction. Care, left 6 over crest, jump maybe 100. Left 5 keep in over crest, 40. Right 4 half long, keep very in, care 80 past junction, hairpin left, 40. Crest jump maybe 130. Plant it. Right 3 half long past junction, don't cut, 80. Left 5, 60 past junction. Gött där att köra ner hjul i diket. Left 3 open 60. Right 5 half long. To finish. Jaha, sådär ja. Jag tror faktiskt att det här blev en ganska bra tid på den här sträckan. Vi ska jämföra med lite compadres. Det var bara jag som hade kört den, ja. Men jag är på plats 221 i världen. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Så där, vi slår på lite cool replay. And right 340. Ja, det låter så gött. Det är synd att jag inte kan köra på högsta grafiken. Jag är så ledsen över det. Jag kör på lägsta och det, visst, det ser väl okej ut, men det är så otroligt mycket snyggare på högsta. Det laggar visserligen jävligt mycket då. Men tack för att ni har tittat. Imorgon, nästa avsnitt så kör vi ett annat land. Jag vet inte vilket det blir, det är automatiskt. Så hörs vi då, helt enkelt. Då har vi klarat av Finland. Ha det gött så länge. Hej då!